Här har ni korkar i smällen, värdefull fart som gäller. Välkomna hit igen. Släpp loss, förstås, i kvällen ser vi med oss. Vi ger salut, vi sprutar blommorna ut. Klappa i takt med oss, jubileumsrevy. Detta är vår meny. Kom loss, klappa i takt med oss. Kom loss, förstås, klappa i takt med oss. Kom loss, förstås, klappa i takt med oss. Kom loss, förstås.
vart är hon på väg då? Och jag är på väg till Konsum. Konsum, ja, den där härliga gamla kooperationen. Ja, men då antar jag att damen kommer rösta på oss socialdemokrater i valet. Nej, nej, det tror jag inte. Färdtjänsten blir allt dyrare. Då ska hon ha sig en iskrapa, varsågod. Ja, men jag har ju ingen bil. Nej, men så bra och solidariskt. Hör ni, den här damen står upp för våra miljömål. Ja, men hon har ju ingen bil. Nej, men varför skulle jag ha bil? Min brorson, han skjutsar mig ju när jag vill. I sin gamla dieseltruck, en härlig maskin, en stor V8. Nej, men gammal dieseltruck. Nej, men fy. Här ska han få en rabatt på en elcykel. Förstår du ingenting? När äldre människor ger sig ut på tvåhjulingar så slutar det ofta på akuten. Och vi har på grund av mångårigt socialdemokratiskt vanstyre redan Sveriges längsta vårdkö. Ja, men vi behöver inga fler patienter. Nej, det är klart att damen ska ha en fyrhjuling. Nej, jag har ju inget körkort. Ja, det är typiskt de besuttna partierna. Ni ska alltid byråkratisera och reglera. Vad ska tanten med körkort? Hon ska ju bara till Konsum och handla inom skärs hela vägen. Gör om, gör rätt. Nu är det ju så att i Sveriges bästa skolkommun, ja, där ingår ju körkortsutbildningen som en obligatorisk kurs redan på högstadiet. Ja, så tant behöver bara skriva in sig och gå om nian så är saken klar. Men nian, jag gick ju gamla realskolan. Det är inte väl sent att gå i nian när man är 82 år. Ja, det ska vi nog kunna ta och lösa. Det är ju som vanligt i det här landet. Varken politiker eller myndigheter, de har ingen som helst koll på folks åldrar. Skicka hem gumman till Mullhyttan. Nej, så kan man ju. Det bästa vore om tanten skaffade sig en häst. Den kör inte omkull och den hittar hem, även i mörker. Varsågod. Egen häst? Det är ju bara baroner, storspelare, moderater och godsherrar som har råd med egen häst nu för din. Nej. Förbaskade kapitalister och skattesmitare. Släpp hästarna loss! Det är vår! Nej, men länstrafiken kunde väl satsa på självkörande trådbussar med kraft från ovan och med artificiell intelligens? Artificiell intelligens? Det är väl bara något som politiker har det? Nej, men... Haha, där fick ni! Nej, men du tänker väl rösta på oss? Ja, det vet jag inte, men jag har en fråga. Ja, men det har vi alla. Kom igen. Var ligger systemet? Det ligger där borta. Ja, det ligger på torgets södra sida. Men du, vill du inte ha ett systemskifte också? Systemskifte? Ja, men att öl, vin och sprit får säljas fritt i Sverige och inte bara av Systembolaget. Som på gårdsbutiker till exempel. Hemma gjort ost, hembakat bröd och hemproducerat vin. Precis som i Frankrike. Jaha. Och samma alkoholproblem som i Frankrike då också, eller? Ja, fast alkoholskatten kan man ju alltid liksom få in några pengar på. På torgets södra sida var det? Ja, just det. Och nu, här ska du få en osthyvel. Ja, men ost passar ju väldigt bra till vin, eller hur? Ja, och så har du socialdemokratisk logga här så att du inte glömmer vem du ska rösta på i valet. Akta dig du, det där är samma hyvel som de har till budgetarbetet. Men där fick du en skrapa. Nej, skrapa mig här. Ja, ifall det ska vara isvin så kan du kanske... Här får du några välsignade oblater från våran GD-KD. Kex passar ju bra med vinos. Men, se till så att oblaterna är ekologiskt odlade, glutenfria, närproducerade och rättvisemärkta. Ja, och så ska de vara hantverksmässigt bakade för hand och inte sådana där bakmaskiner som är 20 000 om dagen. Tänk på sysselsättningen av proletariatet. Tack, och jag tror systemet stänger klockan 18. Nej, vänta. Hur blir det nu då? Vilka ska du rösta på kommunvalet? Det är ingen till Ekeberg i alla fall. Och varför inte då? Jag bor i Åmål. Jag är bara på besök hos min moster i gruppen idag. Chip chip och solskin på er! Ja, hörni, hur skulle det vara om ni kan väl skicka hem grabben till Åmål? Äsch! Det börjar väl bli dags att bryta upp här nu. Ja, vi ses på det vanliga stället, ja, eller hur? Ja, okej. Vi ska prata idag. Det är dags igen. Ja, vi fick ju inga röster. Nej. Men nu
Hörni, nu ska det bli något med en stor, stark... En kall. Det ska vi producera i kvättningen. Ja, vad kul! En del alltså. Har de inte öppnat? Nej. Hallå, hallå! För hur han än hade gjort så hade det blivit fel, inte sant? Är det inte fantastiskt egentligen att man kan få folk att rösta på olika partier? Ja. Det är ju samma människor som bestämmer i alla fall och allting hänger ihop. Ja. Faller en så faller en. Ja, är det inte festligt att folk tror det spelar roll hur de röstar? Ja. Tål. Huvudsaken är väl att man engagerar sig och inte sitter hemma vid köksbord och klagar på dem som försöker göra något. Jag sa... Ja, men, det har ju lite betydelse om det är ett ekologiskt engagemang, eller det? Ja, det är klart. Ge mig en hojt då. Ja, och så ska det ju helt vara välsignat också. Ja, men hallå, får någon jävla ordning, för får det väl vara en valrörelse också? Sa du barrörelse? Ja, men vi måste ju planera nästa veckas kampanj om det. Den med etableringen i landa. Ja, men MP och KD, kan ni ta det nästa vecka? Nej, det är väl järnväg och sånt. Nej, i vårt parti prioriterar vi vertikala kommunikationer. Nej, men vad tusan. Ja, järnväg är väl miljövänligt, ja. Men vi har den då. Fan, men vad bra. Ja, och sen så har vi då skolskjutsarna. Ja, men Moderaterna, ni kan väl köra det nästa vecka också. Ja. Det gick ju så bra sist. Ja, jo, visserligen var det lite jobbigt med krockkuddarna längst bak i bussen, men ja, vi tar det. Ja, bra. Ja, och så har vi då Lanna Badgruva. Liberalerna, kan ni ta det? Nej, men vi hade ju det för 2 veckor sedan. Ja, visserligen är det väl inte så mycket huliganer från Örebro nu, men de omkringboende är fortfarande rätt sura. Kan inte vi få ta matfrågan på Linden istället? Ja, men det är ju... Ja, vi kan ju ta Badgruvan. Ja, vi är vana att ta vatten över Ja, och blir det fel så skyller vi på Moderaterna. Skicka hem folk till Anna, skål! Bra, då tar så Liberalerna, ni tar matfrågan. För dagledig och äldre. Och vänstern, ni tar Landa Badgruva. Skål! Ja. Skål på er! Men... Vi har ju kvar länsbussarna till Laraby och Mullhyttan. Ja, någon. Ja men alltså, kom igen, någon. Någon. Ja men okej, vi tar väl det då. Bra. Men då ska man gin och tonic. Ja, ska bli. Ja men det är ändå regionen som har hand om det, så det är ingen som visar vad vi tycker. Men om ni förespråkar fler bussar, då kan vi förespråka färre bussar, eller? Ja, vilken idé! Då kan vi få igång en sån här animerad sevdediskussion om länstrafiken. Jag som regionen ändå bestämmer dem, och då kommer ingen kommer att diskutera vattnet. Eller vindkraften! Öppna! Det är pressen! Platsen är omringad! Gå till Claessons husets östsida med händerna över huvudet och munnarna stängda. Fan, det är Närkes Allehand och länsposten. Stick snabbt nu, stick! Vi ses i morgon, men stick du! Lägg! Hörru du! Är det inte där som kommunpolitikerna har sitt hemliga gömställe? Jo men du, Dag Stanneby, han tipsade mig om att kommunstyrelsen har haft hemliga möten i sminklåsen. Aha, så det är där allting bestäms egentligen? Ja, antagligen. Men du, det är precis som i riksdagen.
Hur menar du nu? Jo, men alltså, allting bestäms här inne och vi här utanför fattar ingenting. Ja, men du menar att det inte spelar någon roll hur vi röstar då? Exakt! Ha! Vilket skoper du. Första sidan imorgon, den är min. Och jag måste snabbt ordna med lördagsutgivningen. Söderman? Ja? Har du en skolbuss? Nej, den har jag beställt. Väljarna kommer och väljarna går i Lekebergs kommun. Några är smarta, men de är få i Lekebergs kommun. I landet finns ett ljuvligt barn, bilar står i rad. Ingen är glad, politiken som är ny på scen. Politik med på teaterns scen. Politiken är ett spel, men ändå vill vi nåt tillsammans. Men var fjärde år så måste vi hitta frågor som vi tycker i. Politiken är ett spel, men ändå vill vi nåt tillsammans. Herregud! Ja? Jag läser på Facebook att Gittan och Rune är med barn! Ja? Och barnbarn till GKs! Ja? Herregud! Kan du inte lugna ner dig? Jag blir så stressad! Ja! Ja. Bojan och Arne, de är med Pero till Simrishamn, de. Ja. Mm. Där regnar det. Ja. Ja, det regnar alltså i Ullared också, ser det ut som här. Ja. Nej men, nu är det dags! Ja. Jonas och Ellen har checkat in på förlossningen. Ja. Mm. Ja, det blir ju deras tredje. Ja. Jag ska visst bli en flicka. Ja! Igen? Ja. Ja, det blir deras tredje flicka. Ja. Ja och ja och ja. Ja. Är det enda du kan säga? Ja. Vi kan sluta surf. Ja. Snälla. Jag skulle inte kunna få låna lite surf av dig. Nej. Tidningarna, tvn har åkt ut. De speglar inte sanningen hur samhället ser ut. Jag lever i tv-vel på nätet, läser varje rad. Jag delar allt som gör mig upprörd för det gör mig glad. Jag uppdaterar flödet och där ser jag från en vän. Ett inlägg som har delat och som delat om igen. En nyhet som bekräftar den världsbild som jag har. Jag gillar och skriver en kommentar. Jag delar ut, delar med, delar vidare. Källkritik har ingen källkritik. Jag delar utan eftertanke att jag lär på grotter blanket. Källkritik har ingen källkritik. Jag
röst hörd. Jag gillar inte alls att folkhemsdrömmen är förstörd. Om en och annan osanningar råkar skida ut, det vakta hedrar ersätts av ett tveksamt substitut. Sen sprids de igenner alla leker på jargon, men lite propaganda har väl aldrig skadat någon. Det var precis vad de sa 1933. Historien den upprepas, det är vad som kan ske. Äsch, mitt lilla Facebook-inlägg får väl ingen konsekvens. Dela ut, dela med, dela vidare. Källkritik, struntar i källkritik. Att sanningen helt ring till media som värdes för PK Media. Källkritik, struntar i källkritik. Ja. När lögnen blir viral, så räknas våra val. När lögnen blir viral, så räknas mina, dina val. Mina, dina val. Det har skett ett bankrån på Drottninggatan i Örebro som denne herr Olsson är starkt misstänkt för. Menar vi att han bör fråntas rätten att lämna landet? Ja, tills dess att mer bevis har tagits fram. Fru domare, vi yrkar således att han ska kvarhållas i häkte från och med denna dag. Tack! Va? Skämtar ni med mig? Va? Om jag skulle vilja fly landet skulle jag kunna vara i Frankrike just nu. Va? Alltså, jag har kompisar som kan trycka upp falska pass om jag så vill det. Alltså, det är bara så dumt det här. Var försiktig nu, herr Olsson. Just nu är du bara anklagad för väpnat rån. Jag har inte rånat någon. Okej, Ken. Sätt dig ner nu. Jag ber så mycket om ursäkt för min klient, fru domare. Du ber om ursäkt för vad? Alltså, jag har inte rånat någon bank. Jag vill inte att alla här inne ska tro att jag är en simpel bankrånare. Jag behöver inte pengarna. Jag är knarklangare. Jag är säker på att er advokat här har berättat för att allt ni säger i domstolen kan användas emot er, herr Olsson. Jo tack, jag är fullt medveten om det. Men det är bara så dumt. Precis som jag skulle behöva pengar, va? Alltså, ni kan inte ana hur mycket man tjänar genom att sälja knark till högstadieeleverna ner på Lekebergsskolan. Alltså. Okej, var bara tyst. Nej, fan. Alltså, jag vill inte att alla här ska tro att jag behöver råna en bank för att få in stålar till att bjuda upp kvinnor på middag. Behövs inte. Jag skulle kidnappa dem. Ni börjar ge er ut på tunn is nu, herr Olsson. Börjar jag närma mig tunn is? Ha! Mitt liv är tunn is, fru domare. Här, det här är tunn is. Runt om mig. Ja, ursäkta. Runt om mig. Alltså, jag har varit här en längre tid, så jag tänkte jag skulle berätta hur allting började, va? Jag försökte nämligen mörda den här servitrisen som jobbar på Strike & Company. Ja. Alltså, ni kan bara inte ana hur lätt det är att mörda en servitris på Strike & Company. Hur svårt det är. Fan, de slåss de som oliven, va? Jag åkte på däng den kvällen i alla fall. Men de andra jag tagit livet av har inte varit lika stridslyssna. Nej, den senaste till exempel. Ja, han hjälpte mig installera mitt wifi hemma. Så nu är jag gratis. Fiber hemma. Okej, det räcker nu, Kenneth. Nej, det räcker inte. Vad är du som fick mig komma hit? Alltså, jag skulle kunna vara hemma och trycka upp falska kreditkort. Eller jobba i mitt amfetaminlab nere i källaren. Men ni kan glömma att ni kommer att hitta det. Min adress är nämligen falsk. Det står att jag bor nere på kyrkvägen 10. Och så har du även begått bankrån. Inte bankrån. Identitetsstöld, smartskatt. Jag är ingen bankrånare. Men hörde du,
Du är nästan lika dum som en domare som släppte mig för ett brott som jag, skattebrott som jag faktiskt begått. Jag är den domaren, herr Olsson. Aj då. Men Jesus, du börjar bli gammal du. Men det säger jag, det är lika bra att ni släpper mig här och nu alltså. För annars så kommer jag komma efter er, om du förstår vad jag menar. Hotade ni mig precis, herr Olsson? Ja, men herre min skapare, ge mig styrka. Men det är klart jag gjorde. Alltså jag skulle kunna ta kort på alla er här i juryn som kallar mig bankrånare. Jag har kompisar som söker upp alla era personuppgifter just nu i denna stund. Men vänta nu, vad är det han säger? Ja, jag ser vad ni försöker göra. Ni försöker få mig att erkänna alla dåliga saker jag har gjort här i livet. Ja, till exempel som när jag körde på grabben så sålde ballonger utanför Konsum. Jag pinkade i sannabadet i poolen där, ja. Ja, jag pepparsprayade min mormor för att få godis. Har jag också gjort. Vad har jag gjort mer? Jo, jag stal en bil från en förlamad man så jag kunde ställa mig på handikappparkeringen. Ja, vad har jag gjort mer? Ja, jag tryckte på alla knappar i Nis en gång. Jo, jag sålde min syrra för att få in lite kosing till några räkningar. Så. Jag köpte tillbaka henne sen. Och det var jag som sprängde den här jävla containern här nere på återvinningsstationen. Men jag är ingen bankrånare. Punkt slut. Ja, jag tror inte det krävs någon kommande rättegång efter dessa uttalanden. Nej. Jag kan sätta domen på en gång. Herr Olsson, ställ dig upp. Alltså. Härmed dömer jag dig till livstidsfängelse. Vänta. För bankrån? Nej, för allt annat. Okej, det köper jag för. Men du Lasse, det var ju det jag sa. Jag skulle slippa anklagelsen för bankrånet. Hör du, ska vi gå och lira bowling? Ja, hejsan allesammans. Och välkomna ska ni vara till den här stödgruppen för fobier. Jag heter Kevin och det är jag som håller i gruppen. Och jag kan väl berätta att jag har faktiskt en fobi själv. Ja, jag är rädd för ordet som stavas A-H-H, utropstecken. Det är ordet. Men ni kanske vill berätta lite om er själva? Skulle du kunna börja? Ja. Jag heter Betty. Och jag har en fobi för ursäkter. Ursäkta? Förlåt. Jaha, så det gäller alla typer av ursäkter alltså? Ja. Okej, ja det är bra att veta. Då ska vi försöka att undvika det. Ja, vad har du för fobi? Hej, jag heter Katarina och jag har en fobi för när folk upprepar saker. Jaha, så du har en fobi för när folk upprepar? Oj, jag sa det nästan, eller hur? Ja, jag blir så hemskt mycket om jag i havet. Ja, du borta, vad har du för fobi? Ja, hej, jag heter Jenny och jag har en fobi för pinsam tystnad. Jaha, hur lång måste tystnaden vara då? Det där var på gränsen. Okej. Ja, då ska vi försöka att hålla våra konversationer flytande med andra ord. Det ska vi se till. Absolut. Hej, jag heter Tim. Och jag är ledsen att jag är sen. Ja, det gör ingenting. Låt mig introducera alla. Det här är Katarina. Och hon har en fobi för när folk upprepar saker. Jag är så ledsen. Ja, okej. Okay. Vad har du för problem? Jag skäller åt andras fobier. Jaha. Jag inser att jag kanske borde ha pratat med dig mellan fyra ögon, men nu är du ändå här så... Ja, jag heter Kevin och jag har en fobi för ordet som stavas A-H-H, utropstecken. Det är ordet. Ja. Och det här är Jenny. Hon har en fobi för pinsam tystnad. Jaha. Ja, men då får vi försöka hålla konversationen flytande då. Gjorde jag något fel? Ja, han sa precis samma sak för dig. Ja, förlåt. Snälla! Kan vi göra lite framsteg här nu? Tack!
Det här är i alla fall Betty. Ja, hon har en rädsla för ursäkter. Ja, jag fruktar. Nej! Betty, skulle du kunna berätta för oss andra hur du fick din fobi? Ja. Allt började med att jag skulle prova min morfar så spensor. Förlåt! Jag skulle då aldrig ha startat den här gruppen, jag ber om ursäkt! Du lovade att du skulle börja. Det var ju ditt påhitt. Mitt påhitt? Ja. Det var ju Gunilla som ville att du och jag skulle göra någonting tillsammans. Ja. Nu när det är 20-årsjubileum och allt. Jo. Jag trodde faktiskt att du skulle hjälpa till. Ja, men jag brukar väl hjälpa till. Men allt jag föreslår, det dissar ju du. Du har ju så dålig humor. Du hamnar lätt i, ja, du vet. Ja, där hamnar man ju för sällan. Men jag vill att texter ska betyda någonting. Att publiken ska bära någonting med sig när de går hem. Bära, jaha, fråga servicegruppen om de vill att publiken ska bära någonting med sig. Nu är du dum. Du förstår mycket väl vad jag menar. Men, alltså, folk vill ha roligt. Det ska inte vara en massa djupt. Va? Alltså, jag är vad man kallar folklig. Ja, jag har en bra känsla för vad som går hem. Timing. Ja, det är min styrka. Ja, det sa Ingmar. Bergman? Nej, Bengtsson. Så han? Ja, jag kommer ihåg. Han sa att lyssnar du inte? Jo då, jag är artig som alla andra här. Du är bara avundsjuk för att jag får dem till att skratta. Men du, håll med om att jag var bra i rammelföreställningen. Vilken musikalitet. Du och dynamisk i Spanska flugan. Energisk. Och urtråkig hemma. Ja, men varför gör du på det viset, va? Alltså, tillåt mig fråga. Har publiken skrattat åt dig någon gång, va? Ja, det var väl när jag tappade peruken i farsen 2013. Jaha. Men de har gråtit åt mina texter. Gråt? Ha! Precis som det skulle vara en merit, va? Man betalar väl inte för att gråta, va? Jaså? Nej. Jag gick i terapi och grät och det kostade en jäkla massa pengar. Och det var ditt fel att jag behövde gå dit. Jaha, nu var vi där igen. Men du, vi tar den där låten som du föreslog. Ja, du. Jag är stolt över dig. Du sjunger bra. Och jag glömmer aldrig hur fin du var i ett nummer för några år sedan. När du hade den där röda, smala paljettklänningen. Men det var ju inte jag. Ja? Det var Susanne Pärnedal. Ja, jag tyckte väl du var ovanligt snygg. Ja. Ja. Du, ja? Jag har en överraskning åt dig. Nej, har du? Jag har bett din mamma att köpa en Budapest-bakelse till dig till efterföreställningen ikväll. Så gulligt! Min smaskens favorit. Jag vet. är det säkert? Ja. Du sover nämligen hos henne i natt. Ja, hur ska vi ta oss ur det här nu då? Ja, vi gör väl som vi brukar. Brister ut i sång. Det började i en bygdegård. Vi snickra fixa tog den i vår vård. Vi utvidgade våran sfär. Fick ett bud, nu så är vi här. Då var vi yngre. Men vi minns det. Genom dessa 20 år vi har följt så åt. Revyscenen blev vår. Ibland vi umgåtts mera här än hemma. Även barnen trivdes här. Sen blev vi mogna. Scenen trogna. Jag har spexat, spelat
full. Håll i takten, snubblat omkull. Jag drivit projekt, rimmat ord. Juvelsmycket är nog det bästa jag gjort. Dessutom har vi vänner fått, såna som vi, typ nördar som förstår. Så låt oss ta varann i hand, svämma upp med våra rösters band. Nu är vi äldre, gjort en hel del. Sommarspel på bygdegård, julshows lir med flera spår. Sveden hjälms i lada vid, klosterspel i medeltid. Mellofest med många hits, en och annan dålig vits. Påsknedslag på amfiscen, kan dans med bara ben. Vi var yngre, men vi minns det. Vi blev mogna. Scenen trogna. Vi var yngre, men vi minns det. Vi blev mogna. Scenen trogna. Vi är äldre, gjort en hel del. Men du är riktigt snygg ikväll. Tycker du? Jaha. Jag har en bakelse åt dig. Hänger du på? Topp! Nyheter från TT. Från riksdagen meddelas att talman Andreas Norlén nu gett moderatledaren Ulf Kristersson ett nytt försök att bilda regering. Han förväntas inkomma med förslag senast på måndag. Jisses, vilken dag. Ja visst, det är bäst jag ringer talmannen och talar om hur läget ser ut. Ska vi se. 103. Var det 12 eller 13? Ah, man avrundar väl uppåt antar jag. Nej men hej Ulf! Du, jag kommer från Aftonbladet. Har du löst den där regeringsfrågan eller? Gå ut från mitt kontor! Ut! Pizzeria Chaplin, vad får du lov att vara? Hallå? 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 Ja, hallå, hej. Det är Ulf här igen. Har du tid? Ja, absolut. Hej, Ulf. Var får du lov att vara? Oj, hur är det? Känner du dig krasslig? Nej, det är bra. Bra. Du, jag har pratat med alla här på kontoret och man skulle lätt kunna säga att det här är ett moment 22. Nummer 22, okej. Okay. Rashid, nummer 22 kebabpizza special. Ja. Och jag talade nyligen med Stefan och vi kan inte räkna med de röda. Okej. Okay. Rashid, ingen tomat på pizza. Något mer? Ja. Det där var bara början ska jag säga. Du vet ju att Annie vägrar ju lämna något Jimmy. Så att vi kan helt enkelt skippa några gröna också. Helt hållet. Okej. Okay. Rashid, ingen sallad alls på pizzan. Ja. Ja, då återstår ju bara det faktum att det bara kommer att bli blått i det här. Okej. Okay. Rashid. Vänta lite, Rashid. Ursäkta, vad menar du med blått, typ oliver, eller? Nu skojar du, Andreas. Nej, ja, blått kan ju vara blått, men nej, jag menar naturligtvis att det bara kommer att bli blått i det här. Ja, jag förstår. Du gillar sånt, va? Mycket, ja. Mycket, okej.
Rashid, den här kunden vill ha jättemycket extra flott på pizzan. Okej? Okay? Ja, jättemycket. Ja? Ja, jag vet inte riktigt hur det ser ut med siffrorna i praktiken, men tror du att det finns möjlighet att dela upp allt så att jag får bestämma? Det är inga problem, jag delar precis som du vill, du bestämmer. Men gud, det gick ju lättare än jag trodde. Du, en sista fråga bara. Ja? Hur lång tid tror du att detta skulle kunna ta? 15 minuter en kvart. Hits for chicks. Nej, men har de slängt den här? Ja, det kom ju förra veckan. Så dålig kan den väl inte vara. Nu är den äntligen här. Hits for chicks. Den enda CD-skivan som blandar hits från före 1984. Och som sjungs enbart av hönor. Med musik från de största artisterna, grupperna och filmerna du minns. Introducerar hönorna från Järla. Med deras vackra fjäderdräkt kan du sjunga med både attityd och känsla. Vem kan glömma klassiker som 9-5? Eller som den heter här. Det finns något för alla. Lyssna här alla rockälskare. Så dålig var den ju inte. Jo! Nej men, hej Ann! Nej men hej Yvonne! Hej, hur är det med dig nu för tiden? Jo men det är bra, hur är det själv? Du vet hur det är, fullt upp hela tiden, hämta och lämna. Känns som man aldrig har någon tid över för sig själv. Det är viktigt med egen tid också. Hinner du med en fika tror du? Nej, jag gör inte det. Jag måste hämta Kalle. Han blir så kinkig om jag kommer för sent och han får vara kvar för länge. Jaha. Ja,
Det har faktiskt varit problemet, har ni. Nej, men säger du det? Ja, alltså, de äldre hittar på jäkelskap och stissar upp de yngre och det är stökigt och bråkigt. Men är det ingen som gör något åt det? Nej, vi har varit iväg på flera möten men det händer ingenting. Ja, vi får hoppas på förändring snart. Ja. Men du vet att så här har det varit länge på polishuset nu. Det låter som värsta dagiset. Ja, tänk vuxna karar. Men nu måste jag dra. Ha det bra. Hej då. Nej, sluta det rum. Sluta med jäkla trum. Sluta. Lägg potta. Det var ju bara inte pepparspray för tusan. Hej Kalle. Jag är här nu. Hej älskling. Hej du, vet du vad, måste vi åka hem på en gång idag? Jo, men vi har... Ja, fast jag och Ragnar har ju stoppat upp en banan i avgasröret på polismästarens bil och vi vill jättegärna se när han ska åka hem sen. Hej Yvonne! Hej Ragnar. Idag har jag lagt häppstift på stolen för en av aspiranterna. Ja. Vad roligt du låter. Ja, idag har vi varit på studiebesök på brandkorn och då har vi fått ballonger har vi. Vad kul! Ja. Vad sa hon? Jag gång jag har år i någon totte för förra gången tog det någon. Vad är det du inte har frågat om? Nej. Ja, jag kan också rövarspråket. Men, jag tänkte fråga om jag och Ragnar kan få tälta i helgen. Men han var ju besinn nu, snälla, jag får aldrig! Nej, men i helgen passar det ju inte så bra för vi ska ju bort då. Ja. Det minns du väl? Ja. Fota någon! Nej, inte svära har jag sagt. Då testar vi nästa helg istället. Ja, du säger till din fru att du tältar hos mig. Och jag säger till min fru att du tältar hos mig. Ja, men det är skitbra! Ja. För då kan vi vara på Bodaborg hela helgen. Och käka bok och kuvor! Yes! Men har inte du ätit någon mellis alls idag? Du har ju allting kvar. Rud har ju fyllt år idag så vi har fått tårta. Ja, han ska ju gå i pension nästa vecka. Ja, vad spännande. Ja. Vad fick ni för mat då? Pannkaka! Ja, gott. Fick ni ärtsoppa också? Men du, Kalle Anka, klä på dig nu så att vi kommer iväg. Ja. Du, älskling. Ja. Vet du? Nej. Nästa vecka så ska vi ha personalfest med maskerad och ja, jag tänkte vara så Zorro, tänkte jag. Och jag tänkte vara Spindelmannen. Ja. Eller Markolio. Ivonne! Idag tappade Bäckel en tand. Han fick en batong rakt över munnen. Stackaren, det måste ju ha gjort jätteont. Ja, han blev jätteledsen. Men han blev jätteglad, han fick en 10 av kommissarie Tampé. Älskling! Älskling! Älskling, kolla vad jag har gjort! Jag glömde den i lekparken. Men här är den en pärlplatta. Ja, jag ser det. Ja, och vet du vad? Ibland så måste man köra lite lugnt, förstår du va? Men ibland får man ju köra jättefort. Så här. Men du, skynda dig nu så att vi inte kommer för sent till fotbollsträningen. Ja, just ja. Ja, så måste vi hämta ungarna på dagis. Så. Ja. Tack för idag! Slut för idag! Got it.
är rätt full. På torsdagar så kör jag lite ambulans. På fredagar är jag MC och de nice. På lördag är jag doktor, det är ren tristess. Men på söndagar så rattar jag med tran och bästa S. Och som en present till varje politruck, jag börjar väcka med att köra truck. För jag är stor, stark och åkig. En powertant som jobbar som en tobaksruk. Försäkringskassan gynnar politiken med på. En lönsam pension som är stark som fun. Det sägs att utan oss så stannar Sverige. Har inte tid, jag måste pröjsa skatt. Oh yeah, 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 yeah. Woo! Jag är era hammertan. När jag var liten så lyssnade jag väldigt mycket på musik. Det gör jag i och för sig fortfarande. Men det var lite speciellt då. Och alla klasskompisar, speciellt killarna då i klassen, lyssnade väldigt mycket på hårdrocksband. Kiss, AC/DC, Motorhead och sådär. Och så hade de en sån här bärbar kassettbandspelare, kommer ni ihåg dem? Där man stoppade in som en läderväska med axelrem som man kunde gå och lyssna. Skittuffa där. Jag hade aldrig en sån där, utan jag fick överta mina föräldrars vinylskivspelare, de känner också till, va? En sån här reseskivspelare i hårdplast där högtalaren var inbyggd i locket. Då hade jag bara en skiva till den som passade till den här skivspelaren. Det var ju så inte vilken skiva som helst, utan det var Frank Sinatras My Way. Alltså, oj, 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 vad jag spelade den skivan. Minst 10-12 gånger om dagen, alltså. Ni förstår. Och sen, jag kom hem från skolan, slängde av alla grejerna i hallen, rusade upp trappan till mitt rum, stängde dörren, och där tog jag på mig min kavaj. Gick fram till skivspelaren, lyfte på locket, tog fram skivan och la den på tallriken, lyfte upp pickuppen, då började skivan snurra. Och så la jag ner nålen på skivan. And now the end is near, and so I face the fat friend, I say it clear, I'll state my case in each and every highway and more mine. Regrets, I had a few, I had planned each, I planned. Land it's up, land it's up. I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew. My way now, as tears subside, I find it all to say the thing he truly feels, and the words mine. And did it fight, and now
Och då vill jag till alla er här i samverkansgruppen för bättre mat, mer variation och ingenting är omöjligt i skolköket. Hälsa er välkomna till ännu en ny termin. Och ni ska veta att det känns väldigt inspirerande att få komma igång och laga en god och näringsrik kost till våra fina elever och våra duktiga lärare. Och speciellt välkommen till min kollega Klara här som har jobbat hela sommarlovet med att göra verklighet av de idéer och önskemål som krav. Ni hade... Ja, kravmärkta förslag som ni hade vänlighet att inkomma med här i våras. Ja. Men alltså, så vänliga var vi ju kanske inte. Men på vårt stormöte, ja, där ställdes det då krav från eleverna. Jag hoppas verkligen att alla våra önskemål är tillgodosedda, för att annars måste jag kalla in vårt arbetsmiljöombud. Vi kan ju inte riskera sjukskrivningar på grund av felaktig kost. Det är vårt krav. Nej, fast vi klarar oss utanlär några dagar ibland, om det skulle vara så. Ja, vad bra. Men innan vi då sätter igång så är det några enkla förhållningsregler som jag gärna vill informera om. Förhållningsregler? Ja. Det har vi inte krävt. Ja, det låter utmärkt. Ja, och till att börja med så inför skolan från och med nu en kretsloppsprincip. Som då innebär att all överbliven mat serveras igen 3 veckor senare. Till exempel så kan ju då överblivna köttbullar tillagas igen efter 3 veckor. Och så serveras som champignonsoppa. Intressant. Blä! Ja, men... Klara, kan du berätta om det aktuella utgångsläget? Ja, vi har några elever, ja, ett litet fåtal bara, som har särskilda önskemål vad gällande kosten. Ja, till att börja med så har vi då 14 glutenintoleranta, 16 laktosintoleranta, 7 ärtsoppsintoleranta, 4 matansintoleranta, samt att vi har 3 som är intoleranta i... Ja, största allmänhet. Men nu har ni missat Urban. Urban? Ja, han som inte kan äta med vanlig bestick eftersom att han är nickelkänslig. Ja, men vi har ingen nickel i våra bestick. Nej, fast vi kan inte ta några risker, eller hur? Nej, naturligtvis inte. Gör du en notering om det, Klara? Ja! Ja, och kan vi fortsätta? Ja. Ja! Vidare så har vi då tagit hänsyn till den totala gästgruppens 23 vegetarianer, 11 veganer, bara 5 är militanta, samt att vi har 4 som bara äter mat tillagat på ett feministiskt sätt. Men det var ju bra med den sista, men har ni glömt Alvar? Alvar? Ja, han som bara äter mat tillagat på ett manschauvinistiskt sätt. Ja, jag har en anteckning på det. Ja! Ja, vidare har vi då 18 elever som av religiösa skäl inte äter fläskkött. Ja, vi är också 3 sverigedemokrater som av samma skäl enbart äter fläskkött. Vi är också 2 buddhister som inte äter mat med dålig karma. Samt att vi har en hindu som bara äter mat som har badat i floden Ganges! Var ligger den? Alltså, han tog floden. Det kommer i nästa år. Ja, och tack vare Klaras 3 månaders långa planeringsarbete så kan vi nu starta terminen med att tillgodose alla krav och önskemål. Men, det är inte nog med det. Nej. Förutom själva matsedeln så har skolan integrerat toaletterna i vår verksamhet. Och nu har vi byggt om dem samma så att vi kan hälsa på det. Elever och lärare, välkomna dit. Klara! Ja! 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 Vi har numera en toalett för pojkar och en toalett för flickor. Och en för mitt emellan. Vi har också en för pojkar som identifierar sig som flickor. Och en för flickor som identifierar sig som pojkar. Vi har en för flickor som tycker om pojkar. Och en för pojkar som tycker om mitt emellan. Det är så
också. Förresten, hur gick det där med smöret? Med smöret, ja. Ja, men det tog Flora hand om. Ja. Visst. Så, låt oss nu sätta fart och röra runt i grytorna så att den här första skoldagens första menu kan avnjutas såväl före som efter toalettbesöken. Ja. Ja. Mm, just det. Tack. Ja, glömde du inte någonting nu, Håkan? Ja, den lilla detaljen, ja, men ta den du, Klara, det blir bäst så. Ja! Vi måste uppmana alla att äta en stor frukost samt ha med sig ett rejält mellanmål till eftermiddagen. Ja, eftersom att vi inte får överskrida budgeten så har vi då löst problemet genom att göra portionerna pyttesmå. Ja, men varmt välkomna till skolmatsalen som vi öppnar klockan 14. Ja, 14! Ja! Vi hinner inte bli klara förrän till dess! Är du kär i mig ännu, Claes-Göra? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar, och jag har kvar mina känslor för dig. Du står i min, you show me how to real care. We do our trouble everywhere. If you feel the same, Joey, call my name, I'll be there. Bara förälskad i livet, i en värld av bara blommor, tjej vingar har på skor. Man svävar i blått precis som man fått en hel miljon. Förälskad i en under, att finna just livets röda tråd. Jag är så kär så jag vet att det där säger mot mig inte lönt. Att vara förälskad i kön. I did I tell you that I love you? I did I tell you that I need you so? I did I tell you that the sun shines wherever you go? How did I tell you that the stars shine from the borders across the Rio Grande? I'm casting heaven and sand just for you. Mitt hjärta pulsar och slår och som i feber jag går, och jag kan inte leva utan dig. När du kyssar mig, så vill jag bara bli min vän. Jag kan inte leva utan dig. Who's gonna take you to the dance tonight? Who's gonna be the one to hold you tight? Who's gonna walk by your side? Who's gonna stand there with pride? You are the only girl to steal a show. When you decide on your own, gonna follow you home. Gonna follow you home. Jag är en tuff. Jag är ett litet stycke dynamit, maskerad till sockerbit. En liten hårdäck i guldkampanj. Det är karlarna i det jag.
kan de välja mellan vänner, du, god lady och raggare bru. Oh, she was so sweet. She said to me, where can it be? Where can I get me a Cadillac car? A Cadillac car? A Cadillac car? Where can I get me a Cadillac car? I don't have enough, but I can get it. I don't have enough, but I can get it. Get it. I don't have enough, but I can get it. Get it. I gotta do the best I can. Well, say get it, get it. I get it, get it. Och lax i älva, vi kan väl själva till längtan förstå. Tillbaka igen, hem, hem till lilla Gärsö. Jag har förskräckligt starka fan med Hälsingland. Working class hero is something to be. Working class hero, something to be. Om du låser mig kort, om du gömmer mig, då flyr jag från dig i mitt inre. Ja, jag flyr lika fort om du dömer mig, då tar jag mina fel och vandrar bort. För det är mitt liv, det enda jag har fått, så trampa inte ner den ömhet jag har sått. För det är mitt liv, det enda som jag vet, så ge mig inte mer av all förgänglighet. Radar fick i Dogsta i motorvägens skugga, en överdos på Skärholmens station. Insnöade gårdar någonstans på Österlen, och fyllan växer till på mommas krog. Frusen törst i kön till stadspubben i Luleå, frusna drömmar monarki. Kärleken får leva mellan nattskiftet och drömmen. Kärleken går på billigt vin. Det är då som det stora vemodet drömmer in. Och från havet blåser en isande råkan vind. Leva livet, nu ska jag leva livet. Ja, leva livet. Ja, leva livet. De ska få se vem de roar sig med. I can jive, I can jive. Oh, I can jive, I can jive. Jive, I can jive. Oh, I can jive, I can jive. Leva livet, nu ska jag leva livet. Ja, leva livet. Ja, leva livet. De ska få se vem de roar sig med. I can jive. Ja, leva livet, ja, leva livet. De
livet, ja, leva livet, ja, leva livet. De ska få spelen som roar sig med. Hallå, hallå, kan jag få några kommentarer så här i halvtid? Nej. Hur tycker du det har gått så här långt? Ja, det känns väl bra i stora hela tycker jag. Är det någon du skulle vilja framhålla speciellt? Nej, det är väl kollektivet då i så fall som har gjort en kollektiv insats skulle jag säga. Vad säger du om din egen insats? Är du nöjd? Nej, jag hade nog kunnat vara lite mer på tårna än entrénumret så jag är riktigt nöjd, det är jag inte. Backlinjen då, de som jobbar bakom scenen, vad säger du om dem? Nej. Ja, de har skött sig bra eller lysande, helt enkelt. Är det någon där du skulle vilja framhålla? Nej, det är väl kollektivet där också i så fall. Men sen vill jag även nämna dem i frontlinjen. Ja, frontlinjen? Nej, alltså det första som publiken möter är entrén och baren. Och de har verkligen varit på offensiven idag och gjort ett toppenjobb. Härligt. Är det något mer du vill tillägga? Nej. Ja, och det är väl våra tekniker då i så fall som har fått oss att framstå nästan bättre än vad vi är. Ja, utan dem skulle vi varken höras eller synas. Det låter ju som du är förhoppningsfull inför fortsättningen. Nej. Det är väl bara att jobba och kämpa på ända in i kaklet. Det är ju inte över förrän det är över som jag brukar säga. Ja, men då ses vi om 20 minuter. Och då blir det kaffe och dessert och dricker ifrån baren. Nej. Vänta nu, sitt kvar. Det är semifinal först. Ja men visst ja, där ska ju vi vara med. Ja.
ta det försiktigt här nu. Men, så inte ramlar och slår oss. Varför måste vi gå in på en steg bakom huset? Det ska jag tala om för dig. Svärmor bor nämligen på andra sidan gatan här. I huset mitt emot. Men, vad mycket kläder du har på sig. Ja, du måste jobba lite för ja. Men älskling, hur lång tid har vi på oss innan vi måste vara tillbaka till jobbet? Jo, vid chefen, han skulle ringa när man var tillbaka efter lunch. Hit? Nej, alltså jag har vidarekopplat från kontoret hit. Åh, Roger, du tänker på allting. Ja, du. Da, da, da. Oh, I love to love. Da, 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 da. Kan man få se flamingon lyfta? Åh, det är min ståndaktige soldat! Vad var det? Fort, det kommer någon, fort. Vi måste gömma oss. Fattar, jag bor ju här, jag behöver inte gömma mig. In i badrummet, göm dig bakom badrockarna. Vem är det? Tyst. Ja, det är min fru. Men vad fan är hon med sig? Hon har inte skaffat sån älskare för då... Det har ju jag med. Jävlar, jag måste gömma mig. Ta det försiktigt nu så att det inte ramlar. Ja, men varför måste du klättra in på baksidan av huset för? Ja, min mamma bor i huset lite emot på annars en gata. Men nu, älskling, hur lång tid är vi på oss innan vi måste vara tillbaka till jobbet? Chefen skulle ringa och vara tillbaka efter lunch. Shit! Nej, jag har vidarekopplat telefonen på kontoret. Kristina, du har nog tänkt på allt. Ja, med skorna. Det här har längtat efter. Alvin! Hallå! Klockan är halv ett och ni ligger och drar i regn. Mamma, kommer du? Ja, en annan än har ju varit uppe sedan före sju och plockat svarta vinbär. Så att ni får någon saft till vintern. Och nu ser du, nu är min fläck trasig så jag tänkte koka saften här hos er. Ja, så att ni får någon svart vinbärsaft till vintern. Men du, dörren där nere, den var låst idag igen. Ska den vara det? Ja, vi har den låst för att folk inte ska komma och gå här hur som helst. Och man vill ju ha lite privatliv också. Ja, det förstås. Men ni kunde väl åtminstone ge mig den nyckeln så jag gamla människa slipper trassla på den där stegen vareviga gång jag ska in här. Förresten, Roger, sover han? Ja, han har sovmorgon. Alltså, på det viset. Och ligger och drar sig hela förmiddagen. Fort! Du måste dra! Okej. Nej. Innan du kommer tillbaka. Vad var min skor? Kristina! Göm dig i badrummet! Kristina! Jo du, jag undrar, har du någon saftsil? Ja, i källaren. Då går jag ner och hämtar den. Gör det. Du, det står någon i badrummet. Bakom morgonrockarna. Va? Var i källaren? I matkällaren. Okidoki. Vem fasen är det som gömmer sig i vårt badrum? Var är slipsen där? Nu drar jag innan jag blir upptäckt, alltså. Det är ju helt klart. Men Roger, du var med väl en snabbe som klä på dig. Ja, hej, jag är på väg till jobbet. Ja, men kan du inte bara komma ner och hjälpa mig att ta ner flaskorna från översta hylla? Jo, gå du så kommer jag. Så att ni får någon svart vimmerschaft i vinter. Ja, och sen, hörde du, så tänkte jag koka, förvälla lite broccoli åt er som ni har till kvällsmål. Gå nu så kommer jag. Ja, så att ni får någon svart vimmerschaft. Ja. Ja, men då går jag ner och väntar. Ja, så att ni får någon svart vimmerschaft till vinter.
här plånboken, garderoben. Nu ska vi reda ut det här. Lugnt och sansat. Så du påstår alltså att du är rörmockare? Ja. Klädd så här? Ja. Roger! Roger! Men var är Roger? Han lovar ju att hjälpa mig med flaskorna där nere i matkällaren från översta hyllan där. Men ja. Mamma, Roger är inte hemma. Han är ju på jobbet. Men jag såg ju nyss. Han stod ju där och knöt slipsen. Men mamma, Roger är inte hemma. Han är på jobbet, säger jag ju. Mamma! Har du druckit? Jaha, du. Skulle jag ha druckit? Nej, vet du vad? Men nu, om nu Roger är på jobbet, vem i hundan var det då som låg här i sängen under täcke? Roger, är du färdig på toaletten snart? Ja, men det har du väl kunnat sagt på en gång att han var på toaletten och stod här och tramsa. Roger! Nu kommer du ner i källaren och hjälper mig med flaskorna från översta hylla. Så fort du har bajsat klart! Ja, så att ni får någon svart vinbärsaft i vintern. Det är till mig. Jag har vidare kopplat telefon hit. Ja, hallå, det är Gunhild. Ja, men hej på det, Stina. Ja, jag är hos Roger och Kristina, så du. Ja, jag måste ju koka saft åt dem så att de har till vintern. Korkar? Nej, hörde du. Jag har letat i varenda skåp och i varenda låda och inte en lindaste kork har jag hittat. Har du det? Nej, men vad bra. Då kommer du över hit så bjuder jag på kaffe och lite likör. Ja, precis. Ja, du går på baksidan via stegen precis som vanligt. Ja, okidoki. Nu Roger, glöm inte flaskorna. Så att ni får någon svart vinbärsaft i vintern. Ja, vi kan väl bägge två räkna ut vad vi har gjort någonting. Ja, det är väl lika bra att vi lägger korten på bordet. Alla? Alla korten. Ni kan komma fram nu. Thank you.
hela Sverige står i lågor. Bilar blir snart i varje stad. Något som väcker väldigt många frågor. Medborgare står och undrar vad. Här och där mot himlen lågor bländar. Bilar blir till brakfest varje natt. Det känns som om någon folket skändar. Någon måste nästan ha fått fnatt. Men ni tuffa gängen som briljerar med förakt som vapen och bensin. Förortsgängen, bilarna griljerar. Skymtas fram kan många år av bil. Och er ren protest man bränner bilar ägda av människor på tunas smek. Samhället där orättvisor vilar. Signalen är på allvar för vårt svek. Elden härjar vilt i våra skogar. Girigt ibland buskar och bland snår. Hela personalen man förfogar. Kämpar hårt men ofta maktlös står. Folk från andra länder får ansluta. Manskap som blir hjältar och flygplan. Kämpar med att lågorna bespruta. Andra tycker grillförbud är fan. Men på camping med grillbål och briketter bryr sig ej om lagar och förbud. Grillar glatt, filéer och kotletter. Trotsa sunt, förnuft och kanske Gud. Fy på grillen, nu tar vi en bira. Köttmarinader, kvalitet. Skål på er! Semestern måste firas. Att grilla är en mänsklig rättighet. Eller hur, grabbar? Visst måste man grilla ibland. Hejsan, välkomna ska ni vara till låtsasvännernas gemensamma hjälpgrupp. Jag har haft en lite jobbig förmiddag med en annan grupp, så jag skulle uppskatta om ni tre kunde försöka. Sex. Vi är faktiskt sex. Ja, jag är säker på att ni alla sex här inne är medvetna om att ni är här för era psykiska... Ursäkta att jag avbryter. Jag ska egentligen till anonyma alkoholistmötet. Ja, men då är det i rummet din jämte här, så gå dit du så kan de hjälpa dig med dina problem. Nej, alltså det är inte jag som har problem, det är min vän Gordon. Jaha, men då är ni kanske i rätt grupp trots allt. Välkommen. Vi kan väl börja med att presentera oss för varandra. Skulle du kunna börja? Ja, jag heter Karin och det här är min pojkvän Tony. Ja, och hur länge har du haft din låtsas pojkvän Karin? Han kom till mig när mitt ex beslutade sig för att vara med en annan kvinna. Och vad hette ditt ex, Karin? Tony. Ja, såklart. Nu ska vi se. Vem är det vi har här på kanten? Ja, mitt namn är Theo. Och jag är Lasses låtsaskompis. Lasse? Ja, han hittade på mig under sin ensamma barndom och ja, jag har hängt med ända sedan dess. Ja, det är ett mycket ovanligt fall måste jag säga. Jag hoppas att du inte tar illa vid nu, men vad var det som skapade dessa vanföreställningar? Ja, men svara mannen då, man försöker bara hjälpa dig. Ja, nu var det ju faktiskt inte... Nej, Gordon. Vad sjutton är det här? Är det så här du visar att du anstränger dig? Det här kan du glömma att du får tillbaka. Ja,
alltså jag dricker ju egentligen inte, men kan det få honom att sluta, då är det ju värt det. Ja. Karin, kan du beskriva din låtsaspojkvän för oss? Ja, han har ruttna tänder, dåliga kläder och han stinker. Så han kommer aldrig lämna mig. Nej. Så du kan sluta kolla på honom. Jag är inte intresserad av honom. Jag kan inte se honom. Nej, men det kunde min sann inte jag heller från början. Då var det här slut. Du är bäst för dig att du tar flera liv. Och det hade du inte. Vadå var 17? Jag ska minsann ha mina ögon på dig. Vad gör du borta? Ska du med på krogen? Titta inte på mig, jag existerar inte. Nej, just det. Var intronisk kan ni med? Nej, han ska ingenstans. Lyssna på mig nu! Alltså, anledningen till att ni är här, det är ju ändå att ni ska förstå att era låtsasvänner bara är fragment ur er egen fantasi. Jag hoppas verkligen att du inte lyssnar. Ja, när ni väl har förstått det så kommer ni kunna ta er vidare mycket enklare. Jag lovar. Ursäkta, är det här ni har avmöte? Nej, det... Följ mig, det är längre ner i korridoren här borta. Så tar du längst ner i korridoren bara, till höger. Till höger. Till höger. Höger. Till höger. Ja, ska vi... Tiden springer iväg. Jag tycker att vi har gjort väldiga framsteg idag, så jag tycker att vi kan ses igen nästa vecka. Tack för att ni kom. Fin musik det var. Det var fin musik. Ja. Ja, det var fint. Känner du bruden eller brudgummen? Ja, det är bruden jag känner. Ja. Jag känner brudgummen. Det är min bror faktiskt. Jaha, ja, men så trevligt då. Ja, men... Då blir ju du hans... Nej, men vänta nu, vad blir det? Du blir hans... Syster? Ja, ja. Trevligt. Ja, så jag känner brudgummen då. Ja? Du sa just det. Ja. Är du släkt med bruden eller? Nej, inte alls. Inte alls. Jaha. Vad sysslar du med då? Jag är rådgivare på Sparbanken. Ja. Och du? Ja, jag är prostituerad. Jaha. Hora, jag är hora! Yes! Ja. Vilket fint väder det har varit nu, ja. Precis. Men faktiskt, men det är lite kyliga morgnar sådär, men kvällarna är ju underbara och ljumna och sköna. Nej, men jag gillar att kvällarna är ljumna. Ja, för vi som går på gatan menar jag. Ja, just... Jag känner ju brudgummen då. Ja, du sa just det. Ja, just det. Ja. Ja. Var du släkt med bruden eller? Nej, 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 inte alls, inte alls. Nej, vi är arbetskamrater. Mm.
for a better day. Likören till kaffe ikväll. Men vem tusan var det som snurrade in mig här? Oj, oj, oj. Ja, men det var ju han, den där gubben, som jag inte kommer ihåg vad han heter. Ja, men nu är jag ändå här, då kan jag passa på tillfälle och tala lite med er i stund. Ja, mitt namn var Beda Bengtsson. Hej på er. Hej. Och jag har varit här förut, men det är några år sedan. En del kanske kommer ihåg det. Ja, och nu när jag ändå är här så tänkte jag passa på att göra en sån här liten galopp med er. När man är så där som jag. Jag är en sån där, vet ni, som säger dagens sanning och filmar mig själv och berättar nyheter. Ja, kommer ni ihåg den där, ungefär som hon, den där Falkud, bort i Vintrosa, kommer ni ihåg henne? Ja, så ni. Hon hade ju bara en bandspelare, men jag har en sån där typ kanal, för jag är en sån där... förr kallade jag oss för skvallerförsäringer, men nu heter det influensa. Ja, och då tänkte jag passa på att fråga er i den här lilla galuppen, hur många här var med bort i Esberg för 20 år sedan när det begav sig? Händer upp! Ja, det är några överlevare. Ja, det ser man. Ja, jäklar. Visst var det bättre förr? Vad säger du, Kristel? Visst var det det. Ja, där borta var det så främt, förstår ni. Det var, hade de nunnar och munkar som strippa. Och sen hade de en sån frän kar, en riktig kar hade de, som ni kallar förbindningen masken. Och så han berättade i historia en gång som var så jädrans fräck så han rånade till och med själv.
Och den ska jag försöka återge för er. Jo, det var så här att det var en gång en pingvin som skulle... Ursäkta, hallå, jag tror att du har kommit lite fel. De står och väntar och ska... Ja, men vi kan få vänta en stund, för jag måste tala lite med er. Och sen hade du den där... Kommer du ihåg Nala vid skräcken? Den satt och sände på i första tåget. Hallå, jag tror inte att det är så lämpligt. Vi måste släppa fram dem som ska vara här. Jag tycker det är skitans nu för tiden så här på revyra. Nu för tiden har du aldrig en sån där gubbe och kärring som kommer ut och talar om allt möjligt, fast egentligen är det ingenting. Och sen så ska ni tala helst på dialekt också, det tycker folk är kul. Alltså, på något vis så känner jag mig tillbaka för men du, 20, känner jag igen. 20 år i tiden. Jaha. Och inte du är en sån där suffragett där ute i Edsberg? Jo, jag var sufflös. Men nu förstår jag. Du var sån där. Men nu har jag liksom avancerat så jag är regissör. Och då är det jag som bestämmer vilka som ska vara på scenen. Och det var fanken. Ja, men jag har en idé. Vad sa du att du jobbar med? Ja, jag är ju sån där influensa, vet du. Ja, jag berättar vad jag har på hjärta för folk och så likas det mycket. Ja, ja, så ungefär som Tocke deras eller Faken News, vet ni. Ja, jag är jävligt nyfiken på såna där nyheter. Kan inte du och jag gå till baren? För en svära på scen. Nej, förlåt. Om du och jag går till baren, kan du berätta lite skvaller för mig då? Va? Kan jag göra. Jag kan tala om för dig vad som händer bort i dörren. Ja, men gör det. Hoppa upp och snurra. Jag hoppar. Jag bjuder. Tack. Då vill jag ha en dubbel päronkonjakare. Det ordnar sig. Det är raka spåret in i baren. Snurra på beda. Hej. Hej så länge. Så där ja. Här är kaffet. Tack. Jaha. Känns det bättre? Nej. Nej, inte direkt. Då återupptar vi förhöret. Ja, du kan ju börja med att beskriva mannen som rånade dig. Ja, han var ungefär 180 lång, kort mörkt hår och så höll han en kniv mot min hals och krävde att få min mobiltelefon och min klocka. Hade du samma kläder på dig då som du har nu? Vad menar du? Ja, är det här vad du hade på dig när det hände? Jo. Ja, men du ser ju provocerande förmögen ut. Men jag förstår inte vad mina kläder ska ha med det att göra. Det är ju som en inbjudan, eller hur? Du marknadsför ju dig själv. Nej, men hallå. Ja. Du verkar lite nervös. Det är nog bäst att jag kallar in en resurs här. Ja, den här mannen är lite upprörd. Han har blivit rånad. Oj då. Hade du druckit? Mm. För om du hade gjort det kunde du ha sänt ut motsägelsefulla signaler. Ni går där tillsammans. Du med din snobbiga kostym och snofsiga telefon. Och sen i sista minuten så säger du: jag vill inte bli rånad! Men han hotade mig ju. Han krävde att han skulle få mina saker. Ja, och du bara gav dem till honom. Ja, skrek du ens? Ja. Hur ska någon kunna veta att du inte gillar att lämna ifrån dig värdesaker när du inte är tydlig? Men jag var ju helt skräckslagen. Han hade en kniv! Ja. Vi är ju verkligen ledsna för din skull. Men du måste faktiskt ha ditt eget ansvar i det här. Ja? Ja, men herregud, börjar ni inte bli klara snart? Ja, jag har en man här ute som har fått, har du vet, så här kränkande e-post i flera månader. Fråga om vilket typsnitt han använde. För är det en sån där helvetiska snobb? Då är det hans eget fel. Ja, okej. Okay. Jaha, ja. Ska vi se till att bli färdiga här någon gång? Ja, men ni har ju faktiskt inte hjälpt mig med någonting här.
se på mig. Ja, ni får mycket gärna se på mig. Tårar kan jag skjuta, gjuta. Blixtrar kan jag skjuta. Oj, hej med dig. Gröna grabbar som tagit på oss frack, bara för att vi vill säga tack. Tack för att vi fått alla de förmåner vi fått, utan att behöva göra något. Tack för att vi får synas och ta plats och ha snygga namn som Per och Pans. För glädjen vi fått genom årens lopp, bara för vi föddes med en sång. Och vad skönt att slippa både binda och tampong, utan att få blod i vår kalsong. Vi kan koncentrera oss på öl och våld och sport, skita blankt i hästar och abort. Tack för bättre jobb och högre lön, som vi får vara på grund utav vårt kön. Vi får vara här på samhällets topp, bara för vi föddes med en smått. Och tack för att vi slipper se oss över axeln när vi går hem från krogen sent en lördagskväll. Och när våra sambos har fått i sig lite sprit, är vi ej rädda för att få en ställ. Och när vi går till sängs med varsin tjej, så fattar hon att nej betyder nej. Vi får bestämma över våran egen kropp, bara för vi föddes med en snopp. Vi är några killar som vill sjunga denna låt, för att på något vis säga förlåt. Låt för alla våldtäkter och misshandel och hat, diskriminering och sexism och patriarkat. Förlåt till alla er som stått bredvid och fått bevittna killarnas succé. Till alla er som tappat allt ert hopp, för att ni inte föddes med en snopp. Tack för att jag föddes med en snopp. Tack gode Gud för att jag har en snopp. Snopp, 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 en snopp. Min bror är i trädgården. Mon frère est dans le jardin. Répétez. Min bror är i trädgården. Var är cykeln? Où est le vélo? Répétez. Var är cykeln? Vad håller du på med? Katten är på bordet. Le chat
et sur la table. Répétez. Katten är på bordet. Vilken katt? Och det finns inget bord här heller. Ja, du förstår. Jag håller på att lära mig franska. Ja, det är inte så svårt. Bara man förstår vad den här kvinnan säger. Ja, fast jag vet inte vad hon håller på med. Jag tycker hon låter lite snurrig. Ja, eller som de säger i Frankrike. Jag tycker hon låter lite snurrig. Mm, snurrig var ordet, Sabul. Nu är det dags för nästa nummer. Et maintenant, la prochaine étape. Répétez. Tackar vi Magnus i 9A för det inspirerade föredraget om gonorré. Och nu är det dags för nästa ämne här på Lekebergsskolans temadag, Världsdagen för sexuell hälsa. Och det ämnet är tilldelat Nils i 8B. Varsågod Nils. Hej alla.
roligt. Jag för inte som inte känner mig då så heter jag då Nils och jag är elevers representant. Oj, för 8B. Så jag har fått uppdrag att redovisa om syfilis. Och jag det passar verkligen för jag älskar verkligen syfilis. Ja. Jag var då syfilis. Jo. Syfilis är ett gult orange bär inlindat i ett pappersliknande hölje av foderblad. Syfilis går ofta att få i fruktdisken. Ja, eller av rektorn. Och rektorn, han bjuder alltid på någon frukt. Och igår gav mig faktiskt syfilis. Fast den här gången måste jag säga var lite oförtjänt. Jag först började inkalla på rektorns kontor. Han sitter där med sjukt stora glasögon. Alltså jag tror att han långsint är något. Och han bara: "Dö, Nils, känns det att du skorkar från biologi?" Och jag bara: "Känns det världens tråkigaste lärare?" Han sitter där bara vid sin kateter och snackar om mikrogasmer dit och dit. Alltså han är helt inkontinent. Men rektorn bara: "Om du fortsätter skolka så måste du tyvärr..." Och jobba. "Tyvärr vadå? Var inseminerar?" Jag befruktade det värsta. Nu blir jag avställd. Jag känner en kille som är inkallad på rektorns kontor. Och han blev erigerad direkt. Jag slapp det som tur var. Men han sa att han skulle tala med hela kollegieblocket. Alltså jag är så skoltrött. Jag längtar bara kan bli 65 och kan gå i konkurs. Det är exakt 50 år. Nils och vecka för min födelsedag var för en vecka sedan. Och ja, det var väl speciell födelsedag. Jag först började väcka min mamma och min flickvän Nathalie som gratinerade mig. Jag och pappa kunde tyvärr inte komma. För han sitter i fängelse. Men skitsamma, det är inte relativt. Jag och mamma ska såklart hålla på att fota mig. Och jag försöker stärka emot va. "Nej mamma, jag har inte fotogen." Och hon bara: "Jo, du tittar i spegeln hela tiden. Du är riktigt nazistisk." Jag försöker sälja min stolthet. Men jag blir värsta inskränkt när hon säger så. Så jag reser mig för att få henne att sluta fota. Men då ramlar jag rätt in i byrån och får så jäkla ont så måste jag åka in till akuten. Jag där vill läkare kolla hur jag mår. Så hon tar fram sitt horoskop. Och sen säger hon att hon har fått en slags brytning och att hon vill skicka mig till en torped som expert på kroppsdelar. Och jobba. "Nej! Sen du har fått en faktura!" Alltså mig vetenskapligt kan det betyda att jag måste göra abort. Men Nathalie är så fin. Alltså min gud, den är så generös. Ja, hon kommer i alla fall till sjukhuset med blommor och choklad. Och skämmer verkligen ut mig. Ja, hon är verkligen den ideella flickvännen som har följt mig genom livet. Hon är väldigt pensionerad. Och på sjukhuset gav hon mig den här fina klockan. Jag först var alldeles för liten. Men igår gick jag till en urolog som blev en större. Så nu passar den perfekt. Ja, mamma gav mig ingenting. Utan vanligt bara gjorde en avföring på mitt konto. Ja, när min födelsedag var nästan slut så kom läkaren med resultaten. Helt grav allvarlig och jag bara: "Jaha. Nu får jag sitta i parklotto och livet ut." Jag slapp det som tur var. Men nu måste jag armen Nutella och äta smärtstillande som är en specialfekt. Det bara... Och det var allt jag hade att prata om syfilis. Men nu har det fått ett övergrepp i alla fall. Och jag är verkligen jätteglad för nu ska jag egentligen få träffa min pappa. Ja, han är ute för fängelset några dagar. Han har fått en så här permanent. Ja, han blev jättefin i håret faktiskt. Ja, tack Nils. Are you welcome? Jag började dricka när jag var 12 ungefär. Jag var ungefär samtidigt som farsan försvann. Och sen morsan strax efteråt.
Jag började för att alla andra ungar höll på med det. Jag kände mig så ensam och värdelös. Alltså. Jag var helt dum inuti. Men jag skulle hellre dött än att tagit någon hjälp. Men det är så, Bengt-Åke, var inte ledsen. Ta en näsduk du. Ja, tack. Ja, Bengt-Åke, jag förstår vad du säger, men för mig låter det ungefär som så här. Min mamma försvann och jag tog till sprit och droger. Det är så synd om mig och jag kan inte leva. Jag kan inte ta ansvar för mitt liv. Jag måste gå till den här terapeuten. Stackars mig, det är så synd om mig. Alltså, det säger du det. Du ska vara jävligt glad att jag kommer hit så dyr som du är. Det blir 3000 kronor idag. Ska vi sätta upp en ny tid kanske? 3000? Det börjar bra, ganska väl vi kan. Här har vi Märta, en liten tant. Hon ska posta ett paket till sin vän, han som bor vid Gejersäng. Hon har slagit in det fint och prydligt, och adressen syns också tydligt. Och hon är redan betalt, fast hon har det ganska skralt. Här känns så säkert, vad kan väl gå fel? Som alla vet en hel del. För det är killar och det är tjejer som alla tänker på andra grejer. Och massa andra lutta gamla gubbar som är till banken i sitt jobb. Och det är cyklar som går tunga, och det är stämtar som inte funkar. Och sen i vintern kommer ström och frosten som är fred på post. Vad kan väl gå fel? Som alla vet en hel del. För det är älgar och det är rådjur, och det är grannen och han är småsur. Och 10 000 tyska pensionärer som köper korv på Circle K. Och det är granar och de faller, och det är fångar som skakar galler. Och sen till vintern kommer snön och frosten. Vi gör vårat bästa. Jag har en gång så dog en, men det går bra för det mesta. Så allihopa håll nu tummarna att Märta svär på sitt paket. Och det är killar och det är tjejer som bara tänker på många grejer. Och sen i vintern kommer snön och frosten som är fel på oss.
God afton. Vi är ett gäng ifrån Ujamossens amatörteaterförening. Och vi är oerhört stolta att här på Sparbanksbörsens scen få framföra en scen ur Noréns svenska öden. Vi kommer att få bevittna begravningsscenen. Och vi kastas in i handlingen precis när Monikas man ska begravas. Monikas svärmor, Lena. Hon är kanske på väg att avslöja Monikas mörka hemlighet. Vi får se. Låt spelet börja. Tack. Hej Monika. Hej på dig Monika. Kom igen Lena. Vad skulle vi annars göra? Hej Monika. Hej på dig Monika. Kall som is. Din blick är kall som is. Och jag kan inte närma mig. Du är din satan. Satan. Du är din satans helvetes jävla skit. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Illa. Jag mår illa. Jag vill tacka livet som gett oss så mycket. Vår bästa tid är nu. Vem minns den snö som kanske föll i fjol? Billy och jag, vi har pluggat ihop. Han knega och domus. Kalle! Vilken Kalle? Jon Kalle! Vilken Kalle? Jo, Kalle! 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 Hans namn var Kalle Theodor. Främling. En liten tid vi lever här. Med mycket möda. Och stort besvär. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Alla vill till himmelen. Och åka limousin, förstås. Snälla, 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 snälla. Om du var vaken, då skulle jag ge dig allt det där. Se, där kommer ju en gosse med en byxa som en rakkniv är vass. In kommer Gösta. Han är min sång och min glädje. Och han går som en karl. Han ser ut som en karl. Han rör sig som en karl. Och han kysser som en karl. Ding, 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 ding. In glider kingen in. Men vem är du? Vem jag? Vem vet? Inte du? Inte jag. Vi vet ingenting idag. Nej, vi vet ingenting idag. Vad har du i fickan, Jan? Ett litet rött paket med vita snören. Va? Jag hör hur de ligger med varann på våningen ovanför. Jag hör inte honom. Men hon låter bra. 4 sekunder. Underbart är kort. Är det här du kallar kärlek? Det här du kallar kärlek? Vill ni att jag vänder om och slåss för den där? Slå mig hårt i ansiktet. Peta in en pinne i brasan. Du dansar inte lika bra som sjömän. Det ska vara tunna skivor av dig, din lilla amatör Casanova. Jag väntar vid hörnet. Jag kommer. Jag kommer. Jag kommer. Jag är nästan där. Aj, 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 det bultar. Och det bankar. Han har öppnat pärleporten. Du är så jäje. Wow, wow.
Ska vi gå hem till dig eller till mig? Jag blir hellre jagad av vargar. Hejsan allesammans! Jag heter Claes och jobbar på Postnord. Det är lite tråkigt, men vi på Postnord får ofta höra att vi inte kan leverera efter ordning, och det tänkte jag bevisa motsatsen nu, kan man säga. Vi jobbar väldigt hårt för att bli bättre på den posten. Det här paketet då, det är till en gäst här på Sparbanksbörsen idag. Så jag tänkte höra om vi har någon som heter A. Andreasson. Det ser jag. Nej, jag tände bara lampan. Det var liksom ingen... Anna Andreasson! En hand... Hej! Hej, du ska få... Här ska vi se. Jag kommer bort till dig här. Vill du stå upp? Nej, det måste du inte. Ja, du kan, nu står du upp. Jag vill bara ha en signatur där. Nej, ja, okej, kör. Ja. Tack så mycket. Pennan tar jag. Paketet? Ja, ja, nej, ja. Jag minns väldigt väl hur jag lastade på paketet på bilen där på terminalen i Örebro. Jag minns det väldigt väl, för det var ett jättestort paket. Det är inte varje dag man får äran att leverera ett sånt paket. Ja, men sen är det så här att vad som händer med paketet efter att jag har lastat på det är ju inte riktigt mitt ansvar, kan jag tycka. Har ni hört talas om Schrödingers katt? Nej, det var ett dåligt exempel. Men alltså, det är inte ens säkert att det här paketet innehöll någonting, om det är till någon tröst. Det finns säkert jättemycket personer som skulle skicka en tom kartong på en gång i 2 meter. Och det var ju synd om mig också faktiskt, att inte jag fick leverera det. Men vänta nu. Det finns faktiskt en sak, jag tittar här någonstans, du sitter där, det är lite mörkt. Det finns faktiskt en sak jag skulle kunna leverera till dig idag. Ja, och det var att det satt ett rim. Ett väldigt fint och snittigt rim på paketet. Det minns jag. Ja, så nu ska vi se här. Snart är det vår. Det är därför du får en cykel. Ja, jag vet. Det är jättefint. Ja, ja. Jag måste vidare. Jag har lite grann att göra för att jag ska kunna somna med gott samvete ikväll. Jag ska leverera vårbudgeten till riksdagen. Men jag är lite orolig faktiskt, för att jag fick syn på den där budgeten, och det verkar som att vi kanske har, ja, eller inte vi, eller någon, eller välfärden tycks ha kommit bort någonstans på terminalen, tänker jag. Ja, man kan tycka att regeringen kanske skulle ha enats om att skicka budgeten som rekommenderad försändelse, men ja, det verkar inte bara vara Postnord som har det svårt att leverera nu. Känsla, yeah. Självförtroende är högt nu. Spelar ingen roll hur många pansar i kilo. Och det känns rätt, en helt ny känsla.
är ej andras fel. Styrkan kommer ändå inifrån. Jag säger oh, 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 hey. Jag säger våga, oh, våga älska en kram. Ja, jag älskar min kram. Den är det stark som jag. Den tror mig att må bra. Den här var den natt och dag. Na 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 na. Na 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 na. Hey yeah. Hey yeah. Hey yeah. Thomas, är du klar? Ja, jag är klar. Du måste, fan, nu är det rena rama snurren ordentligt. Den där förbaskade snurran, den har ju hakat upp sig. Och Bengtsson, han har fastnat under snurran. Va, fastnat? Vi måste uppehålla publik. Kan du gå ut? Gå ut och gör något. Berätta en historia. Ska jag gå ut bara så här? Ja, berätta en historia. Va? Ja, men ta någonting bara. Hej. Mår ni bra? Kul för er då. Nu utskickar jag så här ensam. Visst hade hon underbar pipa, hon Sofie som sjöng innan, va? Tänk man kunde sjunga så. Historia ska du... Ja. Det var prästen som var ute och åkte i sin bil. Och så fick han se att det låg ett påkört får på vägrenen där. Prästen går ur bilen och konstaterar fåret är dött. Tar sin telefon och ringer till polisen och berättar att det ligger dött får här. Ja, då säger polisen där att ja, det är ju prästens uppgift att ta hand om de döda. Och då säger prästen till polisen att ja, det är ju även prästens uppgift att informera de anhöriga. Nej, det var inte så bra. Vad tog han väg? Thomas? Ja? Thomas? Ja? Där är det. Är snart dags för... Ursäkta, jag ska prata. Ja. Du, det är snart dags för final. Jag vet. Ja, vad gör du här då? Ja, men jag skulle uppehålla för det var Bengtsson hade fastnat. Ja, jag vet inte vad det ja, så, han så jag berättar en historia. Ja, det här prästen, har du hört den? Vilken präst? Ja, det kan väl kvitta vilken präst. Det var en präst i alla fall. Nej, man måste veta vilken präst det var. Backman. Angelina Backman. Angelina Backman? Ja. Ja, men då är det en gammal historia. Gammal? Ja, hon har ju slutat. Ja, men då händer det här innan hon har slutat då. Ja. Ja. Angelina Backman. Mm. Mm. Var ute och körde sin bil. Vad för bil? Va? Ja, vad var det för bil? Ja, en bil. Men det har väl ingenting med historien att göra. Vad för... Men jag vill veta vad hon hade för bil. Klart man vill... Renault. Espas. Renault Espas? Ja. Jo, jag tackar, ja. Ja. Ja, ja, visst. Kör vidare. Angelina Backman, prästen, kom körandes i sin Renault Espace på vägen där. Vilken väg? Ja, 204 då. Länsväg 204. 204? Ja. Åt vilket håll? Inom stan. Jaha, norrut. Ja. Norrut, ja. Då är jag med. Ja. Angelina Backman, prästen, kom körandes i sin Renault Espace på länsväg 204. Norrut. Norrut. Ja. Och så såg hon att det låg ett påkört får på vägen där. Vems får var det? Ja, inte vet jag. Det spelar väl ingen roll vems får det? Jo, det gör det bevisst. Ja, men tänk om det var Kenneth Gunnarssons får. Ja, då måste säga att det är Kenneth Gunnarssons får då. Nej, fan, det kan inte vara. Varför inte då? Nej, han har inte sina får vid 204. Var har han sina får då? Ja, han har dem uppe i Brotor, på andra sidan Svartå. Där. Ja, men då hade den där förbannade får simmat över Svartån och tagit sig upp på vägen och det är påkört då. Nej, stopp och belägg. Vad är det som är så kul då? Får kan väl för fan inte simma. Herregud, det är ju bara en historia. Måste du haka upp det på allting? Kan du få gå vidare? Jo. Kör på då. Angelina Backman, prästen, kom köra sin Renault Espace
På länsväg 204. Mm. Norrut! Norrut, ja. Ja, precis. Ja. Och så såg hon att det låg ett påkört får på vägrenen där. Mm. Ja. Hon kliver ur bilen, konstaterar, ja, fåret är dött. Mm. Hon tar sin mobiltelefon, ringer till polisstationen i Fjugesta. Nej, det går inte. Varför inte då? Nej, men vi har ingen polisstation. Och hade det funnits hade hon inte kunnat ringa i alla fall. Och varför inte då? Nej, det är så dålig täckning där borta på 204 just i den delen. Men då hade väl kommunen lyckats få hit en polisstation då? Och så hade väl Telia lyckats få upp en jävla mass vid Brotorpskorset då? Ja, men det är typiskt kommun alltså. Ja, Telia, det är typiskt de också. Alltså, de skulle ju sätta upp en mast här vid Kälkesta istället. Ja, men det var det mycket bättre. Kan du lyssna nu då så får berätta den här historien? Ja, ja. Andrina Backman, prästen, kom köra i sin Renault Espace på länsväg 204. Och så kör hon på fåret som hade simmat över svart. Hon tagit sig upp på vägen och pang. Hon kliver ur bilen, konstaterar fåret är dött. Hon tar telefonen som har full täckning och ringer till den återinvigda polisstationen i Fjugesta. Vem svarar då? Ja, det var väl någon i receptionen, inte vet jag. Du, var det han Per Berggren? Ja, det var Per Berggren. Nej, fan, det går inte. Nej, varför inte då? Nej, han har slutat. Han jobbar in i Örebro nu. Så. Vad gör han där då? Inte fan vet jag, det är din historia. Nu så har vi snurrat runt denna scen med vår by. Vi har inte kunnat hejda oss, varje nummer gett oss ny energi att underhålla er, men nu är det nästan slut. Och vi hoppas ni har lika kul som vi själva får vår. Men det är att få roa er i större jubel med mig. Inget hejdar om stora större har det varit tovi. Hoppas att vi haft en rolig bild av fasen vi får. Men vart människor att följa med en helt för haft och skål. Vi kan inte hejda oss i firandet, vi tar ett par till. Stora större har det varit både skall som förbi. Om vi tappar lite händer kommer ännu fler in förbi. Bland allt vår pion. Passerat, låt oss säga med revy. Ingenting kan hejda oss, vi har alltid gjort en ny. Därför firar vi tillsammans med varandra och med er. Och vi hoppas ni haft lika kul som vi själva för vår del. Det är att få roa er, vi slår i julen kring. Ingen hejdar oss. Våra fören har det varit och det, hoppas att vi åter vänner kommer ännu. Men i heta tänkt att vi kan se och tro vad er mot vi. Vi kan inte hejda oss i firandet, vi tar ett par till. Våra fören har det varit och det, hoppas att vi blir. Om vi klappar lite händer kommer ännu fler. Innan dess ska ni få se ännu fler som snurrar in här på scenen för att ge er den sista jubelin. Passa på att hänga med, för vi vill ju att ni alla här ska glädja mig. Hjärtat där i tillsammans med ett sällskap hemma kvar. Men inget hejdar oss. Tack till Ljud och Ljus uppe på hyllan och till alla andra som snurrat runt för att denna jubileumsföreställning skulle kunna bli verklighet. Stort tack också till alla er som kom hit och varmt välkomna åter.
kunna tacka för ni kom hit till livet. Vilken publik! Bara bäst! Så vi hoppas att ni inte är sista gången ni är här. Köra hem och sen kom snart tillbaka vi lova. Hitta på något nytt som kan roa er den dagen ni är här igen. Tack för att ni kom! Stora stunden har det varit som du. Är ni på plats för att få er och applådera på plats. Så nu ger vi allt vi har och lite mer av det vi för er. Vi kan inte hejda oss i firandet, vi tar ett partiet. Stora stunden har det varit och det ska som förbli. Om vi klappar lite händer den finalen som drar så det blir. Vi vill tacka er. Tacka för oss, vi vill också lite kanon. För att vi alla har en stöd med hela ett halvt och små. För att vi älskar att få se det nog tillsammans för gott. Och så sjunga där som skrattar och se att det går bra. Nu kan vi tillsammans här och sista gång för er. Tack för att vi kom. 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 Falska kreditkort. Men förresten, ni kan glömma att ni kommer hitta laddet, va? Jag bor nämligen på en falsk adress. Bergsgatan 14A i Tjurit. Ja, och så har ni även begått bankrån. Ja, men inte bankrån! Herregud, identitetsstöld, smartskatt. Det är skillnad, alltså. Fast du är ju nästan lika dum som den där domaren som släppte mig för ett skattebrott som jag faktiskt har begått. Jag är den domaren, herr Olsson. Jesus! Man blev ju gammal. Ja, men jag säger bara det här på en gång, fru domare, att det är bäst ni släpper mig, för annars vet ni. Om hon förstår vad jag menar. Hotade ni mig precis här också? Ja, men herregud, ge mig styrka! Så det är klart att jag gjorde det. Ja, alltså jag skulle kunna ta koll på alla här inne, va, som skulle påstå att jag är en bankrånare. Alltså jag har kollegor just nu i denna stund som kollar upp era personuppgifter. Om ni inte har GDPR, det är en jobbig skit att ta. Men vänta nu, vad är det han säger? Ah, jag ser nog allt vad ni försöker göra här, va? Ni försöker få mig att erkänna alla dumma grejer jag gjort. Som den där gången när jag pepparsprayade min egen mormor för att jag ville ha lite godis. Eller när jag snodde bilen från en handikappad man för att jag skulle kunna ställa mig på handikappparkeringen. Jag kissade i samma badet en gång. Jag har gjort. Ja, jag sprängde ju den där containern nere på sopstationen. Och sen har jag tryckt på alla knappar i hissen, det var ju kul. Ja, just då, jag sålde min egen syster för att kunna betala om räkningarna. Men, jag är ingen bankrånare. Ja, jag tror inte att det krävs någon kommande rättegång efter dessa uttalanden. Jag kan sätta domen här på en gång. Herr Olsson, vändningen står upp.
Han var trevlig. Ja, här dömer jag er till livstid, fängelse. Vänta lite här. För bankrån? Nej, för allt annat. Ja, men det kör. Det går nu. Du Lasse, jag sa att jag skulle slippa anklagelserna för bankrån. Va? Ska vi gå och bobla?